Välkommen till vår kanal. Det här blir vår första video där vi filmar oss själva. Vi tänkte visa er våra bilar som första video. Det här är min bil som är en BMW E30. Sitter en V8 i. Det har varit min drömbil sedan jag var liten. Jag har haft som första bil en BMW E30 med 320 när jag var 18 år. Sen hade jag en 325 som var importerad från Estland. Och jag har alltid haft en dröm att ha en sån här som har reggat med en V8. Och till slut fick jag tag i en. Den var i Finland. Så jag åkte till Tornio med flyget. Och sen körde tillbaka hem 14 timmar utan att veta ens om bilen håller. Och jag tror att det var mitt i vintern också. Det var mitt i vintern. Och den såg inte ut så här, den var svart. Jag kan lägga en bild upp på den nu, så kan ni se hur den såg ut innan. Ja, och sen finns det även video på vår kanal också, hur den såg ut från början tills hur den ser ut idag. Hela min semester gick åt att bygga den här. Och det vi har gjort, är att lackat om den, bytt fälgar, inredningen. Så nästan allt som ni ser är bytt. Jag kan visa er inåt hur den ser ut. Det är skinnsäten, det var inte innan. Även jag gjort radion har jag bytt till en skärm och byggt ner allt som är där nere. Var där uppe med en liten stereo. Och nu har jag en hel skärm, jag har GPS och allt möjligt som jag kan visa er. Ja, här är allt. Så inte, ja, Spotify och allt annat, GPS. Sen har originalklockan kvar. Som funkar också. Fläkt, värme, kallt. Sen allt det här som var här uppe förut. Så allt det här var också här. Men sen? Och sen det här är ju allt så att jag kan se vatten, olja och oil pressure. Sen kan jag visa er motorn. Sitter en M60 V40 från en E34. Antingen E34 eller E38, jag minns inte nu. Men ja, här är motorn i alla fall. Den sitter väldigt tajt. Det fick precis plats. Min motor är det Algocell? Originalmotorn på den här karossen var en 316. Så 90 hästar tror jag det var. Och nu är det lite över 300. Så att det är mycket som är byggt och gjort. Vi får lyssna hur den låter nu när det är kallt. Det är nästan raka rör förutom att jag har en dämpare i mitten från Simons. Yes sir. Så det kommer finnas mycket, jag kommer också göra, det är inte klar än. Det behövs bytas diff. För nu är det inte diffat. Så det måste ha en LSD diff. Sen större bromsar. Och det finns alltid något att göra. De här är det livet ut projekt. Kanske andra fälgar också. Precis, fälgarna måste faktiskt också. Men jag först, jag tog diffen så jag kan ut och drifta och börna lite ordentligt. Vilket vi inte kan göra nu. Men vi går över till vår lada som vi har. Så här är vår lada. Yes sir. Det här är från 74. Importerat från Estland. Lada Vaz Jiguli, vad ni nu vill kalla det här för. Ja, lite backstory. Vår morbror, morfar och typ 60% av byn i Estland hade en sån här. Så det var en självklarhet att vi också skulle ha en sån. Den såg ut så här från början. Det finns också en video på hur den såg ut från början. Exakt. Den ser ut idag. Jag kan väl visa också lite hur den ser ut. Allt fixades strax innan förra sommaren. Vi brukar åka till Västerås. Typ vi har gjort det i 10 år i sträck säkert. Vi hade ingen bil så vi tänkte att vi fixar i ordning den här. Det tog för oss cirka 2 månader att fixa i ordning allt som det ser ut just nu. Så lackad, spacklad, det var mycket fusk på den här. Jättemycket fusk. Det fanns en stor spackelsprick, alltså var hur mycket spackel som helst på den här sidan här. Så jag var tvungen att ta en kille som vi känner, en plåtslagare, som kunde fixa det där.
Vi hade jättemånga olika ställen där det fanns bucklor och mycket spackel, sprickor och allt möjligt skit. Men ja, nu... Det har varit mycket jobb. Vi fick... Ja, det var nästan dagligen vi höll på med det här. Helger och så vidare, men... Ja, nu är det klart. Tills den sista kvällen innan vi skulle till Västerås. Ja, så att, ja. Men den är inte heller klar just nu. Vi vill ha fixa mycket till. Den ska inte, det ska se mer ut som lowrider. Så det kommer behövas. Vi ska se i framtiden kanske luftfjädrar. Men problemet är i Ryssland. Alla delar, så vi, alla delar som finns är i Ryssland. Och så ni vet, att beställa därifrån är nästan omöjligt. Så man måste nästan känna folk för att kunna köpa delar därifrån. Men ja, men vi kan se baksätet. Och om ni undrar vad det där är. Det där är inte för vattenflaska eller någonting. Det brukar vi ha vattenpipa. Så vi röker vattenpipa i bilen. Men ja, engine. Just det, motorn. Vi kan visa här. Motorn är en 1,1 liters. Vad låg på jorden sen? 1,1 liters, jag tror det är 64 hästar. Men ändå rätt fräsch. Riktigt fräsch. Jag har bytt massa delar, massa delar på den här. Startar enkelt. Jag har haft en som pendlare i cirka 3 månader. Varje dag åka till jobbet och tillbaka. Här är originalfärgen. Fortfarande kvar. Men såg ut som Postnord. Samma färg som Postnord, blå. Lite gubb, så därför tänkte vi att vi fixar i ordning den. Jag tror vi har visat nu de här bilarna. Ni kommer få se mycket mer av de här bilarna senare i våra videos. Måste vara en äläs eller? Stapp upp kolan. Kanske ni får, just det, ni får kanske höra lite musik. Vi har byggt massa ljud i den här. En fet baslåda i bagaget. Större än bilen själv. Ja. Sitter en baslåda där. Även ljud fram. Vi byggde... fanns ingenstans att lägga de här 69-erna. Så de fick bli under sätena. Sen finns det diskanter. Uppe. Så det räcker att man ska inte, man ska kunna sitta i bilen också utan hörselkåpor. Exakt. Men jag tror vi har täckt allt från de här bilarna. Ni kommer få se mycket mer av dem i våra videos i våran kanal. Det är inte alla bilar vi har. Ja, och vi har sålt av. Vi har sålt av några av våra bilar, så nu är det dags igen att fylla på i garaget. Ja, det ni kommer få se mer av våra kanal, det är när vi importerar in bilar från som till exempel från Estland. Och, vi köper dem så billigt som möjligt och försöker göra en bra affär. Fixa i ordning dem och sen sälja. Vi kan även veta hur mycket vi gör per bil. Hur mycket vi har spenderat och hur mycket vi har köpt den för. Så det kommer bli massor med veteran, BMWs, alla möjliga men inga så här vanliga bilar. Mest sådana bilar som inte finns mycket av. Och, på vintern mycket sladd och sånt där. Vi har mycket sladd, ja, mycket sladd på vintern. Röj. Så att ni kommer få se mycket sånt. Vi avslutar med att jag ska hämta min Volvo. Det är min vinterbil då, Volvo 740. Så att den hade problem innan. Den startade inte. Så nu den har varit hos min kompis som är väldigt duktig med bilar. Så vi börjar med att vi hämtar upp den. Och ni får se också även hans hot rod som han har köpt. Men vi gör så att vi ses när vi är där. Nu är vi framme hos vår kompis. Här står min vinterbil. 740 GL och ja, nu är den fixad. Nu funkar den som det ska. Bara besiktning som ska göras. Och han har massa bilar. Vi ser. Här är en BMW. Nu kommer de tillbaka. Min bror åker runt med honom och testar. Han hade köpt en hot rod, så ni får se det. Fy fan vad häftigt. Ja, det här har han köpt nyligen. Ja, nu ni får se bilen ordentligt.
Jag har testkört den. Allt funkar som det ska. Och shout out till David, bästa mekaniken. Klart, redo. Ja, den är redo. Den är redo. Ja, finns inte så mycket att prata om. Det är bara en 740. Fälgarna kostar mer än själva bilen, tror jag. Ja, det ska säkert fixas lite små grejer. Säkert huvuden. Det här måste lackas. Måste matcha med bilen. Men ja, finns verkligen inte så mycket att prata om den här. Jag tror att alla vet hur de här 740 sedan ser ut. Och ja, vi ska få höra varvstoppet. Yes sir. Bam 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 bam. Tack så mycket att ni kollade. Vi syns i nästa video.